Nu har vi ett pass tillsammans med kollegor och bekanta. Peter Parker som är kollega hos mig på Malmö universitet, institutionen för urbana studier, och Tyke Tykesson från Malmö stad. Och Peter och Tyke är med i ett forskningsprojekt som jag ska nämna väldigt, väldigt kort. Det passar också in i på dagens tema. Det här forskningsprojektet heter När kommunen sätter forskningsagendan. Det finansieras av Formas och, nu pekar jag på Therese, det är också i samarbete med Kommunförbundet Skåne som har ett koncept man kallar för forskningskommuner, där man jobbar med strategiskt att stötta och hjälpa kommuner. Och det finns även ett forsknings- och utvecklingsnätverk. Och idén med när kommunen sätter forskningsagendan, det är helt enkelt att kommunen ska sätta forskningsagendan. Det är ett samarbete mellan tre kommuner i Skåne, Malmö stad, Staffanstorp och Östra Göinge, som finansierar fyra stycken då, vi kallar det för kommundoktorander, och tre stycken universitet i Skåne, Lunds universitet, Malmö universitet och SLU då, Alnarp och Lantbruksuniversitetet, som har SLU Alnarp är då en fakultet till Lantbruksuniversitetet som finns i Skåne. Och själva grundtanken är att de här kommunerna då ska komma med en strategisk utmaning. Alltså det här är strategisk utmaning vi har. Och sen ska frågan gå till universiteten, och det är universitet som känner sig bäst lämpad eller bäst skickad att besvara på den utmaningen, håller upp handen och säger: ja, men jätteintressant, det här tar vi sätter ihop ett forskningsprojekt. Så det har då gjorts fyra stycken då forskningsprojekt kring de här strategiska utmaningarna. Det är en jättebra idé, men det finns också vissa utmaningar i det här. Till exempel när den strategiska utmaningen då väldigt konkret möter akademin. Och varje kommundoktorand då har två stycken handledare. Så här har vi då två handledare, tre handledare. Vi har just en huvudhandledare. Just det, precis. En huvudhandledare då som är vetenskaplig, men också två, kan man säga, biträdande handledare då. En, ja, vetenskaplig biträdande, Peter är då den vetenskapliga biträdande i det här fallet, och så Tyke då som är kommunhandledare, kan man säga. Så att vi har riggat hela det här upplägget att låta kommunen ställa frågan, ta det till akademin, och sen under hela forskningsprocessen då så har den här doktoranden stöd då med handledare från bägge. Och det vi ska göra nu den närmaste timman är då att Peter och Tyke ska ge var sin bild av hur de tycker det här handledarskapet har fungerat, vad som har varit utmaningar, och förhoppningsvis har ni gemensam bild, eller också har ni inte det, men nej, ni har inte alls, så att säga. Men tanken är att vända och vrida på det. Och vi tänkte göra så att först kör Peter sin presentation, och är det några väldigt snabba klargörande frågor så kan ni ställa det. Och sen så är det då Tykes tur, och sen har vi då tid att samla upp och diskutera efter. Så att de lite mer generella frågorna kan ju vänta lite mer tills båda presentationerna är klara. Men är det något ni känner att det här författar jag inte riktigt, eller det där behöver, så går det bra. Så att jag gör så att jag släpper ordet till dig, Peter, så får du helt enkelt Ja, tack så börja. mycket. Ja. Är jag rätt upp? Hörs jag det? Det är bra. Okej, okay, tack. Jo, ja, god eftermiddag. Så som Magnus sa, det är ju huvudsakligen perspektiv som handledare utifrån det här specifika projektet som vi kommer att prata om. Så att ni får ju ha i åtanke att det som vi säger nu är ju grundat på en specifik lärosäte, nämligen Malmö universitet, och en specifik samtalspart, eller vad man ska säga, medpart, Malmö stad. Så att sen får vi diskutera lite grann hur pass generellt giltiga de här sakerna är. Men några stycken tankar har jag som jag skulle gärna vilja drifta med. Och det, jag har delat upp det helt enkelt i nackdelar och utmaningar. Så tänkte börja med det som var svårt. Och sen så fördelar, helt enkelt det som jag tycker har varit en stor positiv aspekt. Och sen lite grann avrunda helt enkelt kring hur jag ser på det sammantaget. Och jag kommer jämföra lite grann med en annan doktorand som jag har. Det är min empiriska bas, som också kommer från Malmö stad direkt, men som är heltidsdoktorand. Så det ger lite i alla fall i jämförelse. Men alltså, ur ett akademiskt perspektiv, hur fungerar det här? Den första saken handlar om hur de har rekryterats. Och det förstår jag av de tidigare
föreläsningen här att det finns olika modeller på olika håll. Men just i det här projektet så var det ju så att doktoranderna kom ju från de här olika organisationerna, Malmö stad i det här fallet. Och det var ju såklart en intern process kring att hitta lämpligaste kandidater och så vidare. Men urvalskriteriet låg inte hos universitetet. Och det fick de till följd då att ja, det var ju inte vår ordinarie tillsättningsprocess. Och då kan man ju tänka sig, ja men de har ju inte tillsatts i konkurrens på det sättet så som vi brukar göra med tjänster. Utifrån akademiska meriter och utifrån så att säga, förutsättningarna att fullfölja ett specifikt projekt. Det betyder ju inte att de är mindre lämpade med nödvändighet. Men det påverkar ju såklart både var man startar ifrån och också kanske hur man blir sedd. Det finns ju en risk för att man har en längre startsträcka och dessutom ser man sig, ja, ja men det är de där. De är inte riktiga doktorander till exempel. Och det är en utmaning som man i så fall måste hantera och brottas med. Jag tror att just i det här fallet så var det ganska länge så att personen tilltalade sig själv och skrev i text att de var kommundoktorand. Och jag var alltid lite frågande inför det. Okej, vi har olika begrepp för det här att man har två baser. Va? Men just sammanslagningen av det betyder inte så hemskt mycket. I min åsikt, och det kan ju hända vi kan diskutera, så är man både helt och hållet kommunalt anställd och helt och hållet en doktorand. Det finns inte alternativa kriterier eller arbetsuppgifter bara för man också är anställd någon annanstans. Kraven är de samma på vilken annan doktorand som helst. Så jag tror att det kan vara svårare för en person som har två baser, om man uttrycker det så, att också skapa sig en identitet som nu är jag också helt och hållet någon som finns inom det akademiska. Och det är viktigt för vilken kunskapsinhämtning man gör, vilka kontakter man gör, men också i någon mening för hur mycket man förpliktigar sig till det här ganska jobbiga saken att faktiskt ska göra en avhandling. Kanske också hur man blir accepterad. Jag tror att, nu generaliserar utifrån ett fall här, men inte riktigt bara ett fall. Jag tror också det kan vara svårare för en professionsdoktorand, kommundoktorand, att bilda sig en uppfattning om det teoretiska problemet. Ni är alla bildade människor, ni förstår ju vad forskning går ut på. Man måste ju göra någon slags bidrag till en allmänt hållen kunskap inom ett fält. Och det finns en risk här att man inte ser skogen för alla träden. Man är mitt uppe i ett praktiskt problem och brinner i en väldigt specifik kontext. Men när man ska backa bakåt och titta på ja, men i ett större perspektiv, vad är det här problemet egentligen? Och hur pass intressant är det egentligen att lösa det och på vilka sätt? Ja, det där är ju en slags distanseringsprocess och att närma sig på nytt som inte är självklart att göra när man har hela tiden en fot kvar i det praktiska och en fot som ska vara i det mer analytiska, om vi uttrycker det så. Här är ett bekymmer som jag tror att vi skulle kunna haft, men jag tror har inte upplevt det så väldigt mycket just detta fallet, även om det finns aspekter av det. Och det är det att det är normalt i en forskningsprocess att forskningsproblemet ändras efterhand. I alla fall i de fälten som jag känner till så är det ju mycket explorativ forskning. Det vill säga att om vi visste vad vi skulle komma fram till i början så skulle vi inte göra forskningen överhuvudtaget. Utan man börjar ifrån ett problem kanske och sen när man tar till sig vilken kunskap som finns i fältet så kommer det en annan dag och sen ser man att vissa saker är mer intressanta än man trodde från början och vissa saker är omöjliga eller ointressanta. Och då är det klart att forskningsproblemet omdefinieras. För en heltidsdoktorand är det, och som inte har en annan anknytning så är det ju naturligt och kanske inte så svårt. För någon som har två uppdragsgivare, två anställningar kan det ju vara mer problematiskt att omförhandla det där. Slutligen. Nej, inte riktigt slutligen. Det finns ju en risk för splittring hos doktoranden och det förutsätter att man egentligen har en ganska bra tidsplanering. Både vad det gäller att avsätta tid att fördjupa sig och i de olika arbetsuppgifterna. Så vi har haft på sistone någon slags alternering med 2-veckorsperioder. Det har fungerat ganska bra. Men kortare än så är nu ganska svårt.
det blir för mycket som man har glömt och som man ska ta upp, för att det är så många ställ, så lång ställtid helt enkelt. Så att under själva processen måste man hantera det där. Sen är det ju så också att man har ju en planering att man ska bli färdig på 4 år till exempel. Och det är ju fantastiskt om man blir färdig på exakt 4 år, men det är kanske inte helt givet. Och här finns det ju kanske att man behöver ytterligare lite tid. Och var i så fall ska de medlen komma ifrån? Det kan ju hända att doktorn själv känner att ja, men det är så mycket viktigt för mig att jag fortsätter trots att jag inte får betalt för det till exempel. Eller så där. Men det är inte helt självklart hur man gör det i slutet och hur man hanterar det. Så det finns ju lite utmaningar, men det finns också fördelar. Tack och lov. Jag tror att om vi kallar dem professionsdoktorander har en bättre urskiljning av vad som kan vara intressant empiri och så bättre förutsättningar för tag i det. Genom att man har en förankring i en praktik så har man också lättare få syn på andra typer av frågor och perspektiv. Vilket är ju också jobbigt, men det är ju, skapar ju nyheter och nya tankesätt också som är ett viktigt bidrag i forskning. Jag kan uppleva också att doktoranderna ibland som professionsdoktorander är mer lite självsäkra. De har lite erfarenhet, de har lite att stå på. Som heltidsdoktorand och ung dessutom så kan det ofta vara så att man handskas med olika kriser halvvägs igenom när man plötsligt inser varför gav jag mig in på detta. Det är lite lättare att hantera tror jag som professionsdoktorand. Min upplevelse är också att professionsdoktorander är väldigt uppskattade i undervisningen. Så på det viset är det en väldigt bra brygga. Just den här förmågan att koppla an både till så att säga, akademiska texter och en praktik är väldigt väl uppskattat. Så det är någonting som berikar, tycker jag, hela undervisningen och lärosätet också. Ja, sen är det ju kanske självklart, det är svårt att värdera. Dock att sådana här långsiktiga samarbete skapar ju en slags dialog mellan universitet och kommun i det här fallet. Det blir lite lättare att drifta frågor som kan vara av gemensamt intresse och pejla av och upptäcka saker som kan vara av gemensamt intresse. Sen föreställer jag mig, utan att detta är helt färdigt ännu, att det finns förutsättningar för en bra bibehållen dialog. Det vill säga att om den här doktoranden fortsätter att arbeta med närbesläktade fält i förhållande till vad de skrivit om så vore det naturligt att vi också fortsätter ha kontakt om det där. Och eftersom vi har lite kompletterande verksamheter så skulle det där kunna vara väldigt fruktbart. Både för att liksom, det finns någon avsättning för forskning om man uttrycker det krasst men också för att vi har den där lätta dialogen och jag hoppas att vi ska kunna skriva saker ihop. Jag hoppas att vi ska kunna hitta nya infallsvinklar. Så den här långsiktigheten, att min kontakt med doktoranden slutar ju nog förhoppningsvis inte med att han blir färdig i det här fallet. Det hoppas jag inte. Utan jag ser det mer som en långsiktig utvecklingsaspekt. Så man skulle försöka göra någon slags sammantagen bild. Jag har glömt tid jag använt också. Det är lugnt. Det är bra. Fördelarna är en djupare kontakt med akademi och offentliga aktörer medför flera fördelar för forskning och för utbildning. Vi har pratat om praktisk relevans och spridning, att det inbjuder till nya kopplingar, perspektiv och sen att naturligtvis att man kan hitta samverkan i besläktade projekt. Nu är det ju inte så att jag tror att det är den enda formen man ska samarbeta i. Jag tror att det här skulle ju må väldigt mycket bättre och det finns sådana former i just det här fallet. Att man hittar också olika former av kortsiktiga samarbete som kan komplettera det här. Och kanske att man har till och med någon slags trappa där man tänker sig att man har olika samarbetsformer som där en gemensam doktorand, om man vill uttrycka det sig, skulle kunna vara ett av de mer långsiktiga och tyngsta sätten. Och som kompletterar de andra. Nackdelarna, ja det är ju inte oproblematiskt med professionsdoktorander. Dels är det ju det här med fördjupning i
teori och problemformulering. Det är frågor om identitet och status som man måste fundera på. Och det är praktiska frågor kring tidsplanering och administration. Men sammantaget, i alla fall utifrån mitt perspektiv, så är ju inte de här utmaningarna omöjliga att hantera. Utan har man en viss beredskap för dem och en viss dialog mellan parterna, så tycker jag alla de här sakerna är väldigt hanterbara. Och då borde det ju också finnas förutsättningar för att man gör det och att man gärna ser fler sådana samarbeten. I alla fall är det mitt perspektiv på frågan. Det var det. Var det? Okej. Någon snabb fråga om mer i sak där? Hej, tack för en jättebra sammanfattning. Jag känner igen mig jättemycket. Jag är själv professionsdoktorand eller industridoktorand, fast inte kommundoktorand, men jag jobbar som konsult då på 50% och jobbar mycket med kommuner. Och en sån fråga som jag brottas med är någon typ av jävsproblematik och som är lite saknade här. Hur ser akademin på den delen? Hur jag kan uppfattas i intervjusammanhang till exempel med mina dubbla roller? Det undrar jag över. Ja, det är jätteintressant. Just i de här fallen som jag har varit inblandad i, så har vi inte riktigt den problematiken. Så jag kan inte ge dig något bra svar, men jag förstår väl vad du menar. Och det är klart att det finns behov av att vara tydlig i vilken roll man vill säga. Men ja, tyvärr, jag har ingen djupare erfarenhet om den. Jag har en liten fråga också. Ja. Jo, eftersom vi har pratat tidigare om det här med hur själva formerna bedrivs, alltså var man är under den här perioden och så. För jag fick lite intrycket av att här är man både och på kommunen och universitetet. Så kunde ni bara kort berätta om hur ni har riggat det där? Absolut, och det tror jag i och för sig Tyke kan komma tillbaka till också sen. Men vi ligger väldigt nära varandra, och i det här fallet så har doktoranden rört sig fritt mellan de två miljöerna. Däremot så, om jag ska vara självkritisk, så är jag inte säker på att vi på universitetet har skapat en sån dynamisk doktorandmiljö så att jag har riktigt kunnat nyttja det fullt ut. Det är ju en aspekt som jag tycker är viktig. Men i övrigt så har han ju varit kvar på sin vanliga arbetsplats. Han har delat sin tid, helt enkelt. Jag tillhör då C-laget, eller möjligtvis till och med D-laget. Jag kommer tillbaka till det. Jag har jobbat i kommunen i 25 år ungefär, mest med översiktsplanering. Jag jobbar på det som kallas strategiavdelningen, som finns på vårt stadsbyggnadskontor. Och var inte med i den inledande processen i det här. Och om det kan man också säga att som en stor skillnad från Saras exempel, att det här projektet initierades ju inte av kommunen, utan blev liksom, vi gick med i det därför att det verkade intressant, men det föddes inte på kommunen. Och jag blev då utsedd till kommunhandledare för en av de två de fyra som Magnus pratade om, som fanns på Malmö stad. Den ena var på miljöförvaltningen och hade en annan kommunhandledare, en annan helt annan koppling till akademin. Och anledningen för mig, jag kan fortfarande inte riktigt veta varför det blev jag. Det var en oklar uppgift. Det var en helt ny roll. Jag är inte då. Jag ska komma tillbaka lite grann till min relation till akademin. Den var ungefär noll. Man kan säga att i det så hade jag inte heller någon liksom tydlig bild av vad som var behovet. Hade ju naturligtvis många goda samtal med Per och Katarina Nylund, som var vår doktorands huvudhandledare. Men kortfattat kan man säga att för mig har det här mest kännetecknats av ett dåligt samvete, för lite tid, för lite egentligen känt att här, hur kan jag hjälpa till? Vår kommundoktorand säger, ja, men det var jättebra.
Men jag känner nog en viss så här, liksom, jag kunde nog gjort mer om jag hade haft en tydligare roll formulerad både från vår kommunledning och kanske också från universitetets sida. Och sen att det blev jag, jo men det hade ju att göra med att det är en licentiat som handlar om ytterst hur vi bygger den täta staden. Samutnyttjande av mark och caset som Per jobbade med var skyfall. Men istället, jag ska komma tillbaka lite grann till rollen till slut, men reflektera kanske lite mer över hur jag, och kanske det har blivit också tydligare, men under mina år har haft, alltså vad är relationen mellan kommun och universitet? Sara var inne på det lite, jag skulle kunna säga att man skulle kunna tala om totalt skilda världar utifrån många aspekter. Och innan jag går in på det så bara lite grann om mig själv. Ja, men jag har skrivit några böcker. Kan man göra. En av de första boken jag skrev gjorde jag tillsammans med en vän som samtidigt avslutade sin avhandling i ett angränsande ämne. Och han uttryckte det ofta som så, ja, men det är så kul att skriva någonting med det som någon kommer att läsa och vilja läsa. Till skillnad från avhandling då, som han menar kommer att läsas av en handfull människor därför att de måste, kanske någon handfull till om ens någon, som för att de verkligen var jätteintresserade av det han hade skrivit. Så där var liksom en sorts förståelse för hur omvärlden kan få en bild också av faktiskt ett inifrån perspektiv. En annan sån här, ganska nyligen så var jag på ett möte med en välrenommerad professor från en institution i södra Sverige som vid ett möte med höga kommunala tjänstemän uttryckte det som kommunen ville göra, att det där blir nog, citat, kattskit. Därför att ni har inte förstått frågans komplexitet. Underförstått, ni har inte i kommunen kunskapen och kompetensen för att gå in i någonting som ni tror att ni kan göra. En annan spegling av det som jag känner lite grann, den här relationen, men det finns en ömsesidig skepsis, misstro mellan kommun och akademi, och den behöver överbryggas, och naturligtvis allt det vi pratar om här idag handlar ju om det. Sen vet jag inte om den här professorn är representativ i sig sin syn, det hoppas jag inte, men ändå. Och sen ska man då samtidigt också säga att det pågår ju, inte minst i Malmö, mellan Malmö stad och Malmö universitet, väldigt bra samarbeten på många olika plan, som där man kan säga att det här projektet är ett experiment där, och andra saker där vi har liksom jobbat mer långsiktigt. Men som sagt, det är mycket att överbrygga, och inte minst handlar det ju om det här med hur kunskapen betraktas. Den andra av våra kommundoktorander uttryckte det som så här, ja men min kunskap som kommunal tjänsteman är inte värd någonting när jag kommer in i den akademiska världen. Jag måste omdefiniera den gentemot teorier och strukturer som liksom inte, där inte den kommunala ärvda kunskapen i någon mening liksom räknas. Och jag tror inte det har varit så mycket fallet med Pers forskning egentligen, därför att den har varit mer konkret, den har varit omöjlig så att säga från början utan hans utgångspunkter, men ändå. Och sen det som Magnus också har varit inne på en del, det här att frågan omformuleras och snävas in kanske också i den akademiska världen kan bli problematiskt. Du är också inne på det, Pet. Jag fick också det beskrivet som, ja, men vi har ett stort moln av problematiker i kommunen som liksom, där vi har en helhet, och så väljer man ut den fråga som man ska beforska och den snävas in och omformuleras kanske sen lite under vägen och kopplas på då i en teori, vilket gör att man sen kan säga, ja, fick vi ut någonting av det egentligen i förhållande till helheten, där det blir en liten fråga som man går på djupet i. Och vad blir då egentligen nyttan, kan man kanske fundera på.
Sen tror jag också här ligger också ganska mycket i som vi, man märker när vi möter varandra att vi talar olika språk. I kommunen är vi glada för att vara lite luddiga. Därför att vi är politiskt styrda. Och då är det bra att vara luddig. Medan akademin hela tiden vill ha sina definitioner, ifrågasätter, ja, men vad bygger vi detta på, vad är sanningen om det nu finns någon sanning. Och där har vi ett, någonting som också är, kan vara väldigt svårt att överbrygga, att vi förstår varandra helt enkelt inte. Säger jag då som egentligen då alltid bara har stått på den ena sidan. Det kanske jag som inte förstår. Sen är det också det här med den här alltså fascinationen som vi då på något vis har, för att det kan man också känna liksom att det finns vad gör de där borta på den där andra sidan lite grann så, va? Och inom kommunen är vi ju samtidigt väldigt intresserade av, och man hör det ofta i de kommunala korridorerna, att vi måste bli bättre på att stödja det vi gör på forskningen. Och Sara har tänkt till kring det och sagt, ja men hur gör vi det då, va? Jag skulle inte säga att vi har varit så bra på det i Malmö. Vissa avseenden har vi det, jag kan komma tillbaka till det lite. Men sen är ju frågan vad vi gör av det. Även politiken talar ju väldigt mycket om att ja, men vi måste bli bättre på att ha den grunden i forskningen. Och sen är ju politiken samtidigt väldigt lika mycket bra på att i nästa skede besluta någonting helt annat med magkänsla för att det är politik. Och den där, för mig är det liksom ganska mycket ord i det där viljan att stödja. Det är liksom mer någonting man nästan måste säga, och sen är politiken ändå irrationell någonstans. Och det är också någonting som naturligtvis föreställer mig akademin har väldigt svårt att förstå. Hur jobbar man i en politiskt styrd organisation där det som vi har forskat fram egentligen inte betyder någonting i slutändan, därför att det är andra bevekelsegrunder som man tar beslut på. Ja, och sen någonting som Magnus också var inne på som jag tror är jätteintressant, det är ju det skrivna. Vi är jättedåliga i kommunen på att läsa. Jag tror jag är ganska representativ, för ni får säga emot mig, men att vi talar med varandra. Vi har mycket lättare för att ta till oss det talade ordet än det skrivna. Och en avhandling, ja men den hur bra den än är, så är de oftast svåra att tränga igenom om man inte har den liksom basen i det akademiska. Och då är ju nästa fråga hur man delger sin kunskap. Återigen, Uppsala verkar lysande som exempel, just att man jobbar tillsammans, att man pratar med varandra successivt, kontinuerligt. För det är också någonting där man kan säga att det, som jag ser som en problematik, att det här att någon annan var inne på det också, ja men det tar sån tid, och när avhandlingen är färdig så är frågeställningen en annan. Och att vi har mycket mer behov av det kontinuerliga. Någon av er talade om flödet och utbytet. Så att där tror jag också att vi behöver utveckla kanske andra former. Jag är inte helt övertygad om att kommundoktorandsfunktionen är den allra, allra bästa. Och sen har vi det som Per också var inne på naturligtvis. Alltså den enskilde doktorandens situation. Där jag upplever min situation var ganska okej, men frustrerande därför att jag inte hade tiden. Jag fick liksom inte av så att jag ska ägna den här tiden åt det. Per hade förvisso den tiden så att säga ganska tydligt så, va? Men i praktiken så är det ändå så att som kommunal tjänsteman så är det vissa saker som liksom går före. Och där tror jag att han kämpade hela tiden. Och jag har ingen befattning så att jag kunde ha mandat att säga liksom, ja men nu ska du göra si eller så i förhållande till din kommunala tjänst, utan det var ju hans chef på en helt annan avdelning än vad jag jobbar där han hade den relationen. Och återigen så var ju inte forskningen initierad där hos den personen, utan kanske mer ett irritationsmoment. Inte fullt ut riktigt så, va? Men skulle ju mycket väl kunna vara det om man hade bytt ut en chef som säger, vad är det här för något? Det är inte något som vi har bestämt, så att säga. Så att som ni märker, jag är inte helt frälst
Jag kan se de fördelarna med att arbeta tillsammans, men jag tror att det finns kanske bättre sätt. Vi har ju som sagt mellan Malmö stad och Malmö universitet en hel del andra samarbeten. Vi har något som heter ISU till exempel, som är institutet för, ja precis, jag läste precis på för jag glömmer alltid bort ordningen. Där vi är 50-50, vi har forskarseminarier där forskare deltar tillsammans med tjänstemän och utbyter utifrån olika teman, erfarenheter och så. Och det kan nog vara någonting att utveckla. Men som sammanfattningsvis, ja men stora klyftor att överbrygga, hur gör vi det? Fortsättningsvis är väl mitt medskick. Finns det några? Du vill, ja. Linda vill. Ja, det var Linda Sabel här då som ställde den frågan. Nu representerar ju ni två olika perspektiv på samma fråga, vilket är superintressant tycker jag. Jag funderar lite grann kring de akademiska hierarkierna kontra de chefsorganisationsstrukturer som finns inom den kommunala verksamheten, men även inom myndigheter eller vad man nu jobbar inom, andra typer av myndigheter. Har ni några liksom erfarenheter eller reflektioner kring de eventuella kollisionerna? Du var lite inne på den, på det spåret. Det är en öppen fråga. När det gäller kommunens hierarki så skulle jag säga att Per har jobbat väldigt fritt från liksom, det som vi idag har i kommunen är ofta en väldigt hierarkisk beslutsgång. Men den tror jag kommundoktoranden har kunnat förhålla sig ganska helt fritt till egentligen. Det är inte så att han har haft liksom, nej. Jag vet inte om det är precis svar på din fråga, men det är, någon var inne på det här med stora byråkratier innan, och att universitetet kanske är en stor byråkrati. Mm. Och kommunen är också. Och har man två byråkratier i den storleksordningen och plus kanske en forskningsfinansiär, som naturligtvis är mycket bättre, så är det ju klart att det uppstår en hel del komplexa beslutsgångvägar. Och det har ju trasslat sig någon gång kring något administrativt, men i stora drag så har ju andra skött det. Så det var ett skönt för mig att slippa, och det har funkat. Men jag har stor respekt för att det kräver ganska mycket arbete. Det tror jag. Jag tyckte också var jätteintressant här. Jag frågar för dig från Malmö. För några år sedan, eller för det är nästan 10 år sedan, så gjorde Malmö stad en social hållbarhetskommission. Den hette något liknande. Kommissionen för socialt hållbart Malmö. Precis. Ja. Mm. Och jag tänker att här finns det liksom tre helt olika typer av hur man samarbetar med universitet. Sociala hållbarhetskommissionen var ju breda frågor och jättemånga aktörer som var inblandade. Jag tänker kommundoktorand är ett sätt, och du pratar om någonting med hållbar stadsutveckling, om jag förstod det. Vad skulle ni säga så här, liksom, snacket vid eran kaffeautomat på respektive jobb, vad är liksom modellen för att liksom, vilken modell är man gillar bäst? Ja, men jag tror, ja, men om man pratar om den här kommissionen, så var den ju sammansatt av ett antal forskare på olika nivåer, men också ett par, tre stycken tror jag, förvaltningsdirektörer från kommunens sida, för att liksom balansera någonstans. Och den fungerade ju då så också att det skrevs ju en del delrapporter av tjänstemän. Och det var då väldigt tydligt skiktat att ja, men de står för det. Forskarna står inte för det, för det har kommunala tjänstemän skrivit. Och sen fick man då liksom, ska man säga, jämka ihop det som sen blev åtgärderna. Och det var nog i och för sig, skulle jag säga, som rapport betraktat en väldigt viktig och välgjord produkt, som sen då tyvärr skulle jag säga har liksom
inte inom kommunen tagits på fullt eller det har inte fullföljt inom kommunen som man hade kunnat önska sig. Kanske för att det var för akademiskt en del av det. Så lösningarna, och det är väl också lite grann det som ligger i akademins, om jag säger utmaningar, alltså att problematiseringen är oftast intressantare än lösningen. Och kommer det lösningar så kanske de inte är applicerbara för en kommun. Så jag skulle säga att nej, det är kanske inte heller idealiskt. Jag tror mer på de här mer informella sammanhangen. Jag vet, jag har inte själv haft möjlighet, men jag vet att den här forskningscirkeln som vi gör tillsammans, eller så ISO gör, alltså där man är 50-50, är väldigt populär. Och någon sorts, vad ska man säga, ömsesidig fortbildning. Men där är det ju inte tillräckligt, alltså man kan säga så här, där löser man ju inte en utmaning. Utan det är ju mer en liksom, ja. Det kanske man gör successivt, men den är mer, jag tror vi behöver både och där. Alltså. Och igen, jag pekar på Uppsala. Det känns som att det är någonting. Ni har ja, det är någonting. Det är så. Kanske lösningen. Det, ni har inte precis börjat, vi vet ju inte, vi får komma tillbaks. Jag kan komplettera lite bara. Din fråga var jättebra och jag kände viss skräck när du ställde den. Ingen av de här formerna är riktigt 100%. Jag tror ingen vid kaffeautomaten tycker att det där är en lysande form. Liksom. Nej, det tror jag inte händer. Var en har ju sina olika brister. Och det är väl kanske just genom att man har dels en uppsättning olika, men dels att man också aktivt motverkar de bristerna inledningsvis som är ett steg framåt, tror jag. För att, precis som Tyke säger, göra en stor rapport och sen så ha oklart för sig hur man ska använda den, det kan man ju fundera på om det är så nyttigt. Ha långsiktiga samarbeten men som begränsas till en viss grupp är kanske inte heller alltid den bästa formen. Så på något sätt det är en svår balansgång där. Men vi har nu ingen lösning på frågan. Ja, nej men tack så jättemycket. Ja. Vi hade upp i flera olika sammanhang det här med samverkan mer generellt, alltså inte bara kopplat till liksom kommundoktorande, för att den diskussionen är ju väldigt relevant tycker jag utifrån det kommunala perspektivet. Hur mycket pengar behöver vi satsa på att det ska faktiskt bli forskning? Vad kan vara utvecklingsfrågor? Vad kan vara innovationsprojekt? Alltså, och hur gör vi gränsdragningar kopplat till det, och vilka forskningsfrågor ska vi kunna sedan dra generella slutsatser för kring alla kommuner? Så det är ju en väldigt relevant fråga. Men det som när det gäller samverkan direkt generellt, så som du började vara inne på där med olika modeller, så det som alla säger främst, det är hur man får kontakt med någon inom akademin och hur man får kontakt inom någon inom kommun. Det är den största knäckfrågan. Intressant va? Alltså det här med hur man skapar de här informella kontaktytorna, den är jätteviktig för att vi kan skapa det mesta kontakter idag sker genom liksom personliga kontakter, och det är det de flesta säger. Vad är kontaktvägarna in liksom, för att komma dit för att skapa samarbetena? Jo, men absolut. Jag tror man bygger upp någonting på personliga och sen så bryts det i något skede och så förfaller det liksom. Och det finns ingen bra struktur som håller samman det långsiktigt. Nej, jag bara håller med. Och jag tror egentligen inte att det kommer finnas heller. Utan det bygger nu rätt mycket på personliga intresse, engagemang, tillfälliga kopplingar, förmåga att samarbeta. Alltså så. Så att det är klart att man ska kunna ställa frågan och få en hjälp i rätt riktning. Men att hitta alldeles rätt är nog ett pusslande, tror jag. Men det är nog väldigt viktigt att man har långsiktiga samarbeten som är självklara forum för den typ av fråga. Tack. Jag tror också att det är avgörande. Då tänker jag det här som du pratade om, ISU menar jag, i Malmö är ju en jättebra mötesplats, och kanske är sådana samarbeten avgörande för att man ska ses och få igång de där samtalen. Det jag tänkte beröra var också den här frågan om vi för självklart kan ju inte det göra jobbet som en professionsdoktorand då kan göra.
Och där tänker jag att man behöver kanske ställa sig frågan lite oftare, både på kommunen eller företaget eller i akademin. Varför? Varför vill vi vara med på det här? Vad är mitt mål eller vårt mål med det här? Och då handlar det ganska mycket om, jag tänker att det måste vara, om det ska vara någon vits med detta, så är det ju att man vill ha fram en typ av kunskap som man inte får om man har en vanlig doktorand eller en vanlig kommunanställd. Jag tänker, jag själv är ju inte, var ju inte kommundoktorand en gång i tiden, men jag drev egen verksamhet och ville bara fördjupa mig och lyckades då söka en doktorandtjänst och löste det hela genom att sluta att dra in så mycket pengar i företaget och börja jobba med en avhandling istället som jag disputerade på mer än 10 år sedan. Men då tänker jag att där hade jag ju liksom, då hade jag ju 2 krafter som drog åt samma håll. Det var jag själv som doktorand och jag själv som vd i det här lilla företaget. Och så stackars, så förde jag i viss mån universitetet bakom ljuset faktiskt. För det blev en helt annan avhandling än den jag sökte för. Men det blev ändå en som var användbar, tror jag. Och sen hamnade jag, fastnade jag i akademin för att det var så intressant. Men där tänker jag, då var det i alla fall 2 som visste vad vi var ute efter. Och jag tänker att det där samtalet då som behöver föras med ödmjukhet och nyfikenhet, tror jag. Och rätt mycket kreativitet i de här otroligt tungrodda organisationen som universitetet är. Och i viss mån kommunen. Att man ställer sig frågan, vad är det för kunskap vi är ute efter som vi inte kan få på annat sätt? Det tänker jag, för ibland annars, då är det, tänker jag att processen är lättare att föra. Och jag tänker, det är det som gör att man blir lite övertygad när Uppsala då pratar om det här. För du var ute efter någonting och du hittade en på universitetet som tyckte att det här var meningsfull kunskap som man kanske inte kunde få på annat sätt. Ja. Jag kan passa på att ställa en fråga. Vi har hört lite olika upplägg här. Någon som skulle forska på heltid och någon som, hos er, så, om jag förstod det rätt, så forskar man på halvtid och jobbade halvtid på kommun. Vad tror ni är mest fördelaktigt? Ja, men det går inte riktigt att säga, för individer är så olika, men att dela på sig och ha dubbla så att säga uppdragsgivare samtidigt, det är ingen ideal situation för någon. Därför någonting blir lidande, tror jag. Man kan fråga sig, fördelaktigt för vem? För doktoranden är det nog inte så. Nej. Att det är fördelaktigt, det då, tror jag inte. Och då är kanske inte det som kommer ut av det heller. Ja, fast det är ju det med processen också. Alltså det är ju klart att det kan vara mer kostsamt för doktoranden men bättre för organisationen. Jag tycker inte det är klart. Jag ser nog gärna båda modellerna. Det beror ju också lite grann på vilken roll man har i sin organisation. Vi har ju en annan av de här 4 doktoranderna som hade en chefsbefattning i en mindre kommun. Och det fungerar nog väldigt dåligt, kan man också, som också delade alltså på sin tid. Har man en arbetsuppgift som är väldigt nära forskningen man gör, ja, men då kanske det fungerar jättebra. Men har man en myndighetsutövning, går över till nästa, en hög ärenden som ska ner till noll på en vecka, då är det svårt. Sen så har det att göra med projektet också, ju. Det specifika projektet. Just PAS-projekt tycker jag väldigt fungerade bra, att ha den kopplingen tillbaka. Den andra doktoranden som jag har som kommer från Malmö stad behöver nog komma bort från Malmö stad för att just skriva av sig bland annat. Så reagera av sig och reflektera över det där. Så det var väldigt bra att de var på heltid, tror jag. Det är inget ont om Malmö stad. Så det är, men det är ju olika processer. Jag skulle kunna, bara eftersom jag har en mick. Men makten ligger hos micken. Men jag kan bara ta två till exempel från, inte från Sverige men från Sydafrika, ifrån Kapstaden. Där pågår ett liknande, eller har pågått i alla fall via Mr. Urban Future då, mellan University of Cape Town och Kapstaden då, City of Cape Town. Och de har jobbat med dels något de kallar för embedded researchers.
som är då doktorander som är anställda, eller kanske liknar mer Uppsalas upplägg, men där de under sin doktorandtid då ska vara, den tredjedel av tiden ska de vara ute på en avdelning på City of Cape Town. Så att hade man haft en embedded research, om Per då, som vi då tar som case här, hade varit en embedded research, så skulle han varit anställd på Malmö universitet, men så tillbringat då en tredjedel av sin tid ute på stadsbyggnadskontoret. Erfarenheterna därifrån, jag har varit nere och gjort intervjuer med dem och vi håller på med en artikel om detta, var att de blev inte riktigt klara i tid för att de blev uppslukade. De var väldigt uppskattade av den avdelningen de var på, att man hade sin egen forskare in-house, man knackade på, ibland fick de värja sig lite för att de blev. En av dem berättade att han kunde påverka policies väldigt mycket i Kapstaden för att han fick en väldigt bra nära relation med en person som satt väldigt centralt strategiskt, så att han jobbade nära med policyfrågor. En fråga som blev väldigt brännande i Sydafrika, extremt brännande i Sydafrika, det är frågan om etnicitet, därför att alla de här, nu är Kapstaden är den väldigt vita delen av Sydafrika och alla de här då inbäddade forskarna var då vita, de var engelsktalande och afrikansktalande så att säga. Och man gjorde en andra rekryteringsomgång och då hade man då några svarta kandidater, men de kom inte till. Men att det finns en, och det här är en väldigt känslig fråga, men att, så att säga, att jobba nära praktiken och bli lyssnad på kanske också kräver att man liknar praktiken, om ni förstår vad jag menar. Så det är också en fråga vi inte riktigt har touchat på, men att ta den rollen där man så att säga kan prata och påverka. Frågan är om, brukar i alla fall jag diskutera med mina sydafrikanska kollegor, om vem som helst kan göra det så att säga. Om det, och det, du touchar också lite på det, Sara, det här med förmåga att, ja, vara i möblerade rum höll jag på att säga, men att förmåga då att ha då egenskaper som är mer personlighetsrelaterade så att säga. Så att det är en, och det kan vi prata vidare om under workshopen. En annan då metod som de har i Kapstaden är, de har ett, kan man säga, ett stipendium som man kan söka, och då betalar City of Cape Town, betalar 2 månaders arbetstid för en tjänsteman som ska sitta på University of Cape Town och skriva en artikel. Som då tar Tycke, som faktiskt spottat ur en del böcker, skulle få det här stipendiet, så skulle han då sitta 2 månader hos oss och så skulle ni skriva en artikel ihop, det skulle vara jättespännande. Och där då, om vi då flyttar över till Malmö stad, då skulle då Malmö stad betala din lön i 2 månader för att du ska skriva. Och det har funkat väldigt bra just i Kapstaden. Det har kommit ut ett 20-tal akademiska publikationer, och där ska man säga praktiken då har kommit dit, skrivit av sig, bidragit med empiri, varit medförfattare, och där forskaren då har varit mer av en handledare. Och ja, det har också tagit tid att få klart, men man har i alla fall blivit klara med artiklar, och där kanske forskaren då har tagit över stafettpinnen på slutet då för att finputsa och se till att den blir publicerad. Men det är två, med både inbäddade forskare och det här då scholarshipet har fungerat väldigt bra. Och det är framförallt det här scholarshipet har fungerat väldigt bra för att så att säga vaska fram kunskap. För det finns ju också väldigt mycket kunskap och erfarenhet ute i kommuner i staden som borde komma upp och sprida. Så att det är ytterligare en. Ja, det var i alla fall ett annat. Nu ska vi se vad. Jag har en till fråga, jag vet inte om vi hinner den. Jag har micken. Jag har nämligen en fråga till Peter och Tycke. Då tar jag. Och nu är ju faktiskt eran doktorand snart klar, såg jag. Han ska i alla fall ha slutseminarium på måndag. Kan ni slänga er på tåget och åka till Malmö. Men jag säger då till båda Peter och Tycke, vad har han levererat? Vad menar du, kvaliteten? Ja, men så att säga, vad är det liksom ni har, när ni nu ser, vad är det som ni har fått av det här? Vad är leveransen? Och då tänkte man kanske kunde prata bredare än just bara, ja, men vad är leveransen? Det finns ju säkert många olika perspektiv på det. Om man tittar på själva avhandlingen så tror jag att han har presterat någonting som ju var nytt i förhållande till den forskning vi gör. Han har ju djupa kunskaper inom lantmäteri och planering här som han också dokumenterar och lyfter fram och visar dess relevans på ett sätt som jag tror att
andra doktorander skulle haft svårt att göra. Det känns som han har kommit fram till någonting som har potential att utvecklas. Det är inte så att det i nuläget är en praktisk tillämpning. Men däremot så ser jag att det finns ett potential i det han har levererat som jag skulle gärna fortsätta att ha dialog kring och se hur det skulle kunna tänkas och implementeras på olika håll. Så från mitt perspektiv sett så har han levererat någonting som, det gör ju förvisso alla doktorander, men som någonting som jag inte hade kunnat tänka själv. Och samtidigt en process där vi har liksom fått en djupare förståelse för också kommunens planering, tycker jag. Så att, Ja, men jag håller med. Han har ju dessutom jobbat med att jämföra situationen i Köpenhamn och i Malmö på samma fråga, sjufallshantering, och pekat väldigt tydligt på, ja men så här kan man göra där, därför att, så här kan man inte göra här, därför att, kan man ju säga. Och det har vi ju nytta av, kanske inte direkt i Malmö stad, men det handlar ju om liksom lagstiftning, och det är ju hans utgångspunkt också egentligen, alltså lantmäteriperspektivet i det, för han är lantmätare. Så jag skulle säga att det är säkert nyttor på olika nivåer, absolut, i det han har levererat. Sen är ju bara just den stora frågan hur för vi ut det? Det är ju liksom nyckeln till det hela. För det kan lätt hamna i, och det är också nästa fråga för kommunens roll i det här. Hur får han tid i sin kommunala tjänst att jobba vidare med detta? Det är ju liksom, och har inte kommunen, vilket jag inte kan säga att vi har, liksom den beredskapen. Därför att det här bestämdes ju att vi skulle vara med i detta projektet för flera år sedan. Det är alla glömt bort nu, eller inte alla, men många. Så det är en brist. Ja!